Dimag فوق ده بالستر ده دي دي نهاج فوق ده فشت فات آية فوق ده سليكت عمل را وين عنداس Snyggt. Kom igen. Andas lite där. Häng där ett tag. Ta på djup andetag. Där kan du vila lite också. Snyggt! Grym vila. Coolt. Jättebra. Bra, snyggt. Det går jättebra. Jag har knäppt. Ja, höger krym och sen så upp på arreten. Där. Snyggt. Kom igen nu. Kom igen, pressa upp. Upp med höger foten. Så ja, bra. Snyggt. Vilken pinsam avslutning. Jättebra.